Dribblar sig fram, spelar fram. Åh, mycket fint mål. Fin boll. Ja, en alldeles mästlig passning av Jakob Bucht fram till Elis Lindgren och fram till 2-0. Mycket, mycket snyggt. Nyqvist. Bra boll. Ja, jättefint. Ja, bra försvarsspel av Surte här. Se om man kan hålla i det. Man måste ju framåt dessutom då. Wallman. Lindgren som har ett bra skott och den, där sitter den. 4-0. Hamilton. Prova skott. Och där sitter den. 5-0. Fin boll. Fina dragningar och en jätte, jättefin passning. Så öppet mål för Bukt. Och 7-0. Ja, slarv från Surtes sida. Nyqvist igen som hittar fram till Bukt. Ja, han gör inget misstag även om Hampus vänstra är bra med där faktiskt. Det är inte så långt bort att han tar den där bollen. Madakin löser det. David Eriksson. Fin mål i djupet och där är inte Backman offside. Provar avslut. Ja, där sitter den. En boll till Kinne med en sista chans. Hamilton. Friläge och han lägger in den där enkelt. Ja, han åkte bara rakt fram. Nyqvist. Hamilton. En fin boll i djupet. Fram till Eriksson som inte är offside. Spelar fram Backman och där har vi 11-0. Hovlund. Nyqvist. Oj, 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 oj. Eriksson. Och fram till 12-0. Max Johansson, bra boll till Eriksson. Kliver runt och får in den här bollen till Gustav Backman. Och vi har 13-0. Lindgren. En hörna som faktiskt ser lite misslyckad ut inslagsmässigt där. Men han får till en starka handledarna där. Bukt. Vågar inte slå den där djupet till Lindgren. Nyqvist. Hittar tillbaka till Eriksson. Och där har vi 15-0. Oj, oj, oj. Fin boll. Andreas Eriksson. Och 16-0. Där kommer en jätte, jättefin boll igen. Backman i friläge. Och gör inget misstag. Här då. Kommer han in 2-1 kanske? Ja, då bryter man naturligtvis bolltrycket där. Här då. Björkestam. Ja! Där satt den. Ja, det var fint. Björkestam till slut får utdelning. Och Surte på tavlan här och jag måste ändå säga att jag tycker att det är lite skönt. Andreas Eriksson. Bra läge fram. Och det gör man 18-1. Och där har vi 19-1. Ser man spelar den här Voltec. Han skjuter. Hamilton. 21. Ja, törs knappt säga det. Då har vi en minut kvar av den här matchen. Blåsa av. Kanske hinner med ett mål till. Axel Johansson. Och sätter dit 21-1.